بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs, den nåderikes, den barmhärtiges namn. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Läs i din Herres namn, han som har skapat. خلق الإنسان من علق. Skapat människan av en grodd som sätter sig fast. Läs, din Herre är den främste givaren. Som har lärt människan pennans bruk. Lärt människan vad hon inte visste. Kalla, innal insana layatgha. Nej, människans högmod går verkligen över alla gränser. Ar-ra'ahu istaghna. Då hon tror sig vara fri från allt beroende. Inna ila rabbika ruj'a. Till din Herre måste alla återvända. Vad anser du om den som vill hindra? En Allahs tjänare från att förrätta bön. Följer han vägledningen? Eller anbefaller han Guds fruktan? Eller anser du att han snarare förnekar sanningen och vänder den ryggen? Vet han inte att Allah ser allt? La illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Nej, om man inte upphör med detta ska vi helt visst gripa honom i luggen. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Luggen på hans lögnaktiga, syndiga panna. Falyad'u nadiyah. Och låt honom då kalla på de äldstes råd. Vi ska kalla på helvetets änglavakt. Nej, profet, lyd honom inte, men fall ned i tillbedjan och sök komma din Herre nära.